Tack ska ni ha allihopa. Tack som fan har ni kommit. Ja, jag får krama allihopa. Så bara bastu med allihopa. Och för kära er. Tack, tack så mycket. Vi avslutar med en låt som jag tycker sammanbinder hela kvällen. Faktiskt, tack för att ni kom hit. Och inget tungt för inget trött, men det är jättebra att du är där faktiskt. Är du... Det är PK:s bror. Ja. Ja.